riksdagshuset. Framme där på plattan såg jag något mystiskt. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Alla ifrån riksdagen satta på en parkbänk, fulla som ligister, vrålade som satan. Fulla så de kunde stupa, alla ville bara supa. Men det allra bästa, det var ändå detta. När Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Olof han var full, Torbjörn ramla kull. Ola han var efterbliven, Gösta viftade med kniven. Men det fanns ju det som var ännu hemskare. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Det var en lördag och man kunde andas utan att bli häktad. Kommersen hade börjat rulla, allihopa lika fulla. Mitt i alltihopa såg man två personer. När Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder. Torsten eller brännvin i ett glas åt Karin Söder.